Mina föräldrar betyder allt för mig. Så det finns ingen som har ställt upp så mycket och varit med om så mycket skitsaker. Och så många duster fram och tillbaka. Så att få ge tillbaka till dem är obeskrivligt. Jag fick min ADHD-diagnos när jag var 17 år. Och för mig så var det liksom som en befrielse. Jag kommer ihåg att han läkaren sa, han bara, det står ju ADHD tatuerat i pannan på dig. Hur kan de ha missat det här tidigare? Och det tyckte jag var en väldigt bra jämförelse. Jag såg min mamma och bara, ja, vad de åren det. Det var ju varje dag var det ju någonting som hände. Men han var ju aldrig elak. Det var ju bara att han kunde ju inte sitta still. Kanske ibland att han var lite verbal. Ja, han kunde häva ur sig saker som han inte menar egentligen. Nej, men det var lite struligt i skolan. Jag vet inte hur många gånger jag åkte ut och in från rektorn eller alltså när man fick komma efter skolan för att pappa eller mamma skulle träffa läraren. Så det har blivit många duster. Men de har alltid sagt, nu lär vi oss av det här så går vi vidare. De har gjort allt i sitt liv själva, alltid. Så jag tror att det betyder så otroligt mycket för dem att faktiskt någon annan gör någonting för dem den här gången. Och sen att det är deras egen son, så hoppas jag att de tycker att det är kul också. Alltså jag tänker mig när de kommer hem, de ska få chock. En riktig chock, det ska vara så här, bara, vad fan har jag hittat på nu? Det var underbart för att få tillbaka. De vet ju att jag ville ha haft en pool hela livet. Ända sedan jag var liten, jag liksom så här manipulerade dem till att köpa pool. Jag skickade hem så här poolkataloger. Jag ringde till vad heter det, olika poolfabriker för att skicka filmer. Alltså när jag blir besatt av någonting så blir jag nästan manisk. Alltså, finns ingen som gillar att bada så mycket som mig och min familj. Jag älskar att bada. Det blev mycket ja. Det är de också såklart. 3, 2, 1, go! Shit. Det är ju hela min önskning. Nej, men gud, vad är det? Det är hela min önskning. Nej, men gud, det här är inte kul. Fan, ni är grymma. Nej, men herregud. Oj, vi kan få inte krama om det. Mig får du krama om. Kolla. Kolla runt igen. Men gud, jag ser ju inte alls. Pappa, kolla där. Men för fan, det här är ju inte sant. Hur länge har du drömt om en bastutunna, pappa? Tom, ja, men för 30 år. Jag tror det är lite klart. Du är förlåten för allt. Ja, tack. Alla små. Nu ska vi inte överdriva, men... Men ja, man är ytterst tacksam. Nej, vi ger varandra en kram. Det är bättre allihopa. Varsågod. Jag vill kramas, John, också. Ja, jag vill fan, bra jobbat. Jag vill också krama. Jag är så tacksam. Och jag bara känner, tänk vad mycket bra... Härligt, vi kommer att ha här. Alltså, med vänner, familj. Alltså, det här kommer ju att berika Victor, våra familj och våra vänner helt enormt.